Här är tvätten. Och så ska vi bara ta en liten sväng här. Can you turn up a little to the blue board? Bella Berka. Så nu har vi satt cover för att hon är ordninggjord, så att vi så ska se om vi får någon som kan köpa henne. Så att ja, jag ligger hon och väntar på en ny ägare. Go! Så, go, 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 go. Okej, där inne ligger gubben. Okej, nu landar vi här. Så,